morgon på er. Det är bara byggis här. Mackan är faktiskt på väg. Han sitter på tåg på väg upp hit till Stockholm. Men idag kan ni vänta er ett bilavsnitt. Jag har lånat en polares bil, Sebastian Ekman. Han ska köra Snow Tour Rally. Jag vet inte om alla vet vad det är. Det är som ett mini gumball som de kör i norra Skandinavien typ. I alla fall bilen som jag har lånat nu, den GT3 RS Rally Edition. Så han har höjt den 4 mm. Han har satt på rallystrålkastare på den. Och bäst av allt, han har ett titansystem på, ett avgassystem som låter helt sinnes. Och jag tänkte att morgonens aktivitet är att vi ska få tag i det bästa ljudet. Alltså försöka få fram det bästa ljudet vi bara kan. Ja, men det är alltid svårt att försöka få in motorljudet i videon, så vi ska göra vårt bästa för att ni får höra hur fett den låter, för den låter helt galet. Riktigt bra. Vi kör igång. Jag har tejp. Mygga kör vi. Riktigt bra. Fan, det där blir lysande. Fan, jag känner mig ganska nöjd där. Jag tror det lär ju sitta. Sådär ja. Så är jag Porsche, nu är du myggad. Ja. Ska vi lyssna hur det låter eller? Fan vad roligt. Ska vi dra ut och köra lite till innan macken kommer? Okej då. Jag var tvungen att göra ett uppdrag för frugan ringde. Så jag är tvungen att köpa skridskor till ungarna. Så nu är vi på Mall of Scandinavia. Jag springer snabbt. Vi tog ett litet avbrott och testade den feta bilen. Och sen första intrycket på den är... Wow! Wow! Det är GT3 RS där du har gjort den så att du kan köra rejält bra på vintervägar. Det är perfekt för Sverige. Och sen har han gjort ett sjukt snygg med lila och lackat gula fälgar. Och det här är fan de största du kan köpa också, 21 tummare. Vinterdäck. Det är fan galet alltså. Riktigt bra. Ja men då, jag sticker och handlar de här skridskorna. Jag hittade det! Det är helt sjukt! Alltså blir de inte NHL-proffs nu, då vet jag inte. Jag känner ju, de måste ju bli det så att jag någon gång kan igen köpa en sån här. K
kom igen nu ungarna. Ja, nu åker vi och lämnar dem här och så sen... Fan, sen är det dags att plocka upp macka. Mackan har ju rakat sig. Och det sjuka är att han som äger bilen och Mackan är väldigt, väldigt lika just nu. Det är så sjukt. Se om vi kan klippa in en bild på Basse. Riktigt. Vi kanske får dela upp och kasta in jag slänger i den här och min jacka här i alla fall. Ja, och så kanske pexen och sånt. Förstår du vad jag menar? Så, nu ska vi se om vi får in resväskan i knät då. Jag sätter mig först. Ja, gör det. Så ja, gubben. Så ja. Det gör inget. Riktigt bra. Riktigt bra. Ja, men det här är lysande. Det är bara två platser. Så sorry, puken. We gotta say goodbye to you. Ha det gött. Åh. Akta näsan nu. Det går bra. Gör inget. Stäng fot. Fan, jag borde ha satt på en bältet innan. Ja, vilket jävla åk det där är. Alltså den är så jävla ball. Det känns som ett F1-monster liksom, när man trycker på, speciellt i tunnlar. Det låter som en Formel 1-bil man sitter i. Vet du vad det sjuka var? Nej. Jag blåste av din mössa. Ja. Det var så sjukt. Jag sitter med resväska i knät. Alltså vi fick ju inte in den på något annat sätt. Och så sitter jag med huvudet mot fönstret och bara så här vilar. Och så helt plötsligt drar Jens ner fönstret och så flög den iväg. Det var så typiskt. Nej, så är det. Hörru, vi tänkte ha en lite Q&A här. Ja, vi får ju massa frågor hela tiden löpande. Och det är sällan vi verkligen så här sätter oss och svarar på dem. Ja, men så är det ju. Och mycket handlar... Många av frågorna i alla fall handlar om Gumball. Gumball 3000, rallyt som vi båda har varit med i några gånger. Och nu när vi har den här bilen med oss så känner vi inspiration att låt oss prata lite om det. Låt oss prata om lite, svara på lite sådana frågor. Precis. Fordon har ju varit en stor del av mitt liv. Jag har haft väldigt många roliga bilar och jag saknar det lite. Och speciellt en sån här dag när man får testa en sån här häftig bil. Kör igång! Första frågan som vi har fått är faktiskt, ska ni köra Gumball igen? Och så här, ja, det vore ju drömmen att göra det någon gång igen. Men vi har inte planerat att göra det. Men däremot så har vi sagt att vi ska börja låna lite sköna bilar av folk som vi känner. Och liksom hitta inspirationen igen. Och se om det, för ska man köra Gumball ska det vara en riktigt rolig bil. Ja, men lite så är det. Ja. Då ska det verkligen kittla i alla nerver. Ja, och... vi tänkte faktiskt börja nu i vår att åka över och besöka vår gode vän i London, Maximilian Cooper, alltså han som grundade Gumball. Hälsa på Gumball Headquarters, surra lite med honom, höra liksom vad var backstoryn till hela Gumball. Och liksom få ännu mer inspiration. Alltså hans kontor är så fett, han har liksom en vad heter det, Uzi, nej inte Uzi, machine gun, alltså... Minigun i guld, så här förgylld minigun som på sitt skrivbord och såna grejer. Jävligt roligt där. Och det står gamla bilar och Steve McQueens gamla motorcykel står där. Han har en samling liksom. Fråga nummer två. Vilket Gumball-stopp var ert bästa? Ja, men det fetaste stoppet för mig, det var ändå Monaco när vi kom dit, det var F1, alla var lyckliga och glada, de hade hyrt terrassen på Fairmont. Och Fairmont, det är det här hotellet som ligger i den här berömda svängen nere vid vattnet där alla Formel 1-bilarna rundar det hotellet, så sitter man där uppe på. Det var jävligt coolt. Drömmigt. Mitt starkaste minne av ett stopp, det var ändå Sankt Petersburg när vi rullade in i Ryssland. Sista svängen där, vi hade poliseskort, de hade stängt av hela motorvägen in. Så åkte vi 20 bilar i stöten med poliseskort in genom hela stadskärnan och vi låg i 120 och det var bara sportbilar överallt i rondellerna. Och så in på det stora torget i Sankt Petersburg. Det var för mig var det liksom så här, det här händer inte. Första året så började jag sönder bakaxeln på den kameran jag hade då. Just det. Och då fick jag ju hoppa över ett lägg. Alltså ett stopp fick jag hoppa över medan de bytte bakaxel och grejer. Så då fick vi köra dubbla sträckan. Det var nästan 200 mil den gången. Det var riktigt dryg. Körde själva.
Riktigt sjukt. Sen har vi en fråga, vad snusar Mackan? Och den här frågan har vi fått många gånger. Och det har inte med gamble att göra, men jag tänker nu ska jag fan svara på det. För att, vad fan har jag den? Där. Jag har ju ett speciellt snus som heter Soldat. Och det är helt nytt i Sverige, eller det är helt nytt i världen. Det är ett svenskt snus. Bolaget bakom heter Kurbitz. Jag är inte sponsrad av dem, men jag älskar soldatsnus. Det är kammo, det är soldat, det är lagom styrka. Vad kallar man det? Originalstyrka. Du är den enda som börjar snusa på grund av att en dosa är schysst. Jag började snusa i somras på grund av att jag tyckte dosan var så jävla cool. Och den finns i slim och den finns i vanlig. Och det är så här normal stark, vit portion. Soldat, jag älskar den. Och Jens gillar den faktiskt också. Du tar den rätt ofta. Vilken är Mackans drömbil? Det är en jättesvår fråga att svara på, för att det här är ju svinballt liksom. Men jag gillar gamla bilar. Och jag gillar helst liksom alltså pickups och jeepar och skit liksom. Men ska jag välja en sportbil så blir det nog en gammal, riktigt gammal Camaro. Det är nog min drömbil. Fast liksom lite kittad och renoverad. Vilken är din drömbil? Jag vet inte. Alltså det brukar pendla rätt mycket. Skulle man ha så här vardagsbil, då är det sexan klockren. Alltså. Men annars en drömbil som man ser sig själv åka runt i. Jag gillar också gamla bilar. En gammal Cuda kanske. Men då ska den vara lite ombyggd också, så att den har lite moderna features. Ja, exakt. Moderna dämpare. Det är ju det där som är grejen. Alltså en bil i originalutförande är tråkigt. Ja, det är trist. Man måste bygga om en bil. Man måste modernisera den till sin egna. Och det spelar ingen roll då om man har en Fiat Punto eller en... Alltså gör lite sköna grejer med den. Det är det jag känner. Jens, hur kändes det att köra cupbil? Du körde ju någon Porsche Cup-grej. Och det ligger ju på YouTube faktiskt. Om ni söker. Vad ska man söka på det? Jens Byggmark Porsche Cup? Byggmark Porsche Cup, Sök på det så hittar ni det. Ja, jag fick ju bränna 5 varv på Mantorp med en cupbil. Du kanske kan klippa in bara ett sekvens därifrån. Ett sekvens. Ja. Det var en sjuk upplevelse, för det blir det ultimata liksom. Du åker verkligen racerbil, du har seklådans hela vinande liksom. Det är en dröm för mig. Men du körde, de sa ju att du var så en sekund sämre bara än de som körde där. Ja, det var två och en halv bakom de som körde dagen innan. Och det här var mina 5 första varv, så jag kände, fan, jag har ju talang. Jag borde ju köra mer. För de som körde dagen innan, det var en riktigt race. Ja, det var riktigt race. Nej, det var riktigt kul. Det borde ni testa på om inte annat. Om ni får möjligheten. Har ni fler funderingar av just gumball? För det kommer vi komma tillbaka till lite grann. Ställ dem här nu. Det är bara roligt. Det är ett fantastiskt spektakel liksom att delta i. Så vi tar det lite för givet liksom, men det är många otroliga minnen. Sen skulle jag vilja slå ett slag för Spotify. Och grejen att vi gjorde ju den här enkäten under våra nyårskarameller. Vilka 5 saker vill tittarna se mer av kommande året? Och av 400 röster så var det 1%, alltså 4 personer som ville se mer av våran musikkarriär. Så att liksom, vi hör er och vi ska inte göra så mycket mer musikrelaterat på YouTube-kanalen. Vi kommer fortsätta producera musik, kommer fortsätta turnera, men vi kommer inte trycka det i ansiktet på er om ni inte vill se det. Men vi har en sista önskan. Och det är, vi ska släppa ny musik nu i slutet av den här månaden. Det här är också breaking news, vi har aldrig sagt det tidigare. Men 24 januari så släpper vi världens bästa afterski-låt. Och det sista vi skulle vilja be er om gällande vår musik, det är att gå in på Spotify, sök på Byggis och Mackan och tryck på följ artist. Man kan trycka på följ eller prenumerera eller sådär inne i Spotify. Det skulle hjälpa oss enormt inför releasen av den här låten att ha mer prenumeranter och att ha fått det ganska nyligen. För då känner Spotify att det här är en kanal som det händer saker i. Så snälla, det sista vi ber er, så slipper ni musiken sen. Gå in på Spotify,
föll bygget som Mackan. Det är så underbart att vi har 1% av 440 som vi i alla fall kommer gå in och trycka ja, på det. Precis. Tack till er. Ja, stort tack. Vet du vad, det är svinkallt. Vi ska hem och packa nu för att imorgon bitti lyfter flygplanet mot Garmisch i Tyskland och K2 Disruption Cup. Och jag ska köra min första proffsskidtävling. Yeah. Jag är livrädd. Ja, det ska det vara, för det är ju en tuff backe och allting. Så, lycka till med det. Ja, tack Eben. Jag skulle vilja tacka Sebastian Ekman. Verkligen. Ni har hans Instagram här som ni kan gå in och kolla. För han, när vi har släppt den här, då har han precis gett sig ut på Snow Tour, som är ett galet race uppe i norr. Mm. Då kan ni följa den här bilen som har, ska vi säga, att det är Stockholms, eller Sveriges värsta motorljud. Mm. För det låter som en F1-bil. Och ja. Stort lycka till, Basse. På den ja, här verkligen, Basse. Sportbilar i snö, det är coolt. Ja, det är riktigt fett. Hörrni, vi ses i Tyskland. Ja, tack för idag. Hej, hej. Woo! Ska du köra, eller? Ja. Som fan! Riktigt begivet. Lycka till, då. Tack, Eben. Mackan, ja. Ibland är vi sämst på planeten. Ja. Vi glömde ju helt bort veckans tävling. Ja. Vad har vi den här veckan? Och det är så kul, vi har redan avslutat den här episoden egentligen. Men nu sitter vi här på flygplatsen i München och insåg, fuck, vi glömde bort att göra veckans tävling. Den här gången har vi tänkt att tävla ut det som faktiskt blev årets julklapp. Alltså inte det som man hittade på skulle vara det, utan det som sålde bäst under hela julhandeln, och det är tyngdtäcket. Så vi lottar ut ett tyngdtäcke i samarbete med NapLab. Det ni behöver göra för att kunna vara med och tävla om och vinna det här tyngdtäcket är att ni ska såklart prenumerera på kanalen, om ni inte redan gör det. Lämna en tumme upp eller ner, det väljer ni själva. Och sen då med fördel tumme upp. Och sen så ska ni avslutningsvis lämna en kommentar här nere där ni berättar om den värsta natten ni har varit med om. Snap! Boom! Ja. Riktigt så, bra, Mackan. Tyngdtäcket. Och jag har själv ett tyngdtäcke. Mitt väger 11 kilo. Det finns olika vikter. Ni kommer få välja själva. Jag har aldrig sovit så gott som jag gör det. Och jag instämmer. Ja. Det är ett genidrag. Ja. Vi kommer också lämna en rabattkod till er som inte vinner. Så kan ni faktiskt använda den rabattkoden. Den ger faktiskt riktigt bra rabatt. På Instagram så heter vi Byggis och Mackan. Byggis Mackan. Ät Byggismackan. Ja, men det är underbart. Lycka till i tävlingen allihopa. Och på riktigt nu, hej då från den här episoden när vi testar Porsche. Och det här kan vara det sista jag säger framför kameran. För nu ska jag ju tävla en professionell skidtävling. Skidtross style för första gången i mitt liv. Och det är geni. Tack. Ha det gott. Ha det gott.